Jag skulle säga att jag, Leo Söderberg, är en ganska konstnärlig person. Jag uppskattar historia, jag uppskattar saker som gör att jag förstår min omgivning. Och det är också därför som jag började lite med UX. För att jag uppskattar förklaringen och förenklingen av verkligheten, tror jag skulle jag säga. Jag heter Leo. Jag har tidigare hållit på arbetat som lärarvikarie och liknande. Jag höll på med det ett tag efter gymnasiet. Sen försökte jag studera nationalekonomi, men sen när pandemin så kom så kände jag att jag inte klarade av det längre, så gick jag tillbaka till lärarvikarierandet. Sen på senare tid så hade jag en vän som introducerade mig för UX-design, så jag fortsatte att kolla in det ett tag samtidigt som jag arbetade för att få en uppfattning av det innan jag till slut ansökte till IT-högskolan. UX-design är användarvänlig design, kan man säga. Det handlar om att se ett problem, se vem målgruppen är och att försöka designa en lösning som gör det så naturligt för de personerna som möjligt att interagera med det. Det handlar om att förstå vem målgruppen är. Det är det som gör en bra UX-designer. Du vet, vem är det här? En pensionär kommer ha ett annat behov än en student. Och om man inser det, och man designar sina frågor utifrån det, och man designar sina lösningar utifrån det, så kan man göra det mycket lättare för dem. Jag tror det som skulle kunna göra mig till en bra UX-designer är att jag är intresserad av andra människor. Jag uppskattar att ta mig tid för att verkligen förstå på djupet vad problemet är. Intervjua dem, gräva lite och komma åt roten. Och sen finns det ju väldigt mycket praktiska grejer som också är en del av att vara en UX-designer. Men jag tror just förståelsen för individen skulle kunna hjälpa mig. Jag uppskattar UX att det är så mångfacetterat. Att jag får göra så mycket olika grejer. Och att jag inte alltid gör samma sak hela tiden. Jag vill ju hitta någonting där det inte var samma sak hela tiden. Jag sitter inte alltid på ett kontor och jag håller på med samma fil eller samma Excel-ark. Utan jag får den variationen. Under det senaste året, det som jag skulle säga att jag är mest nöjd med är ändå att jag kunnat göra projekten som jag haft i skolan så pass bra. För mig har det varit väldigt skönt att få göra något så pass konkret. Och när vi höll på med Västtrafik och när vi fick intervjua de personerna, eller vi fick göra så här målgrupp och enkäter och liknande för att se vad behoven var. Och sen fick vi sätta igång med designen och sen fick komma tillbaka till det igen. Det var jättekul för mig att få se framgången och se hur mycket bättre det blev. Så det höjde verkligen mitt självförtroende. Det är det projektet som jag ändå fortfarande känner mig mest nöjd med. Det kändes som att det blev ändå något bra av det. Det var så tydligt att det blev en bättre produkt för att jag använde mitt UX-design-tänkande. Det tyckte jag var väldigt kul. Det som varit svårt under året är att det har varit ganska mycket olika projekt och det ibland har kunnat gå ganska snabbt. Jag tyckte att det varit svårt när jag ska designa en portfolio som jag sen ska kunna visa upp för arbetsgivare. Att vad ska jag egentligen ha i de här grejerna? Vem är jag? Vad är det som är intressant med mig? Vad ska jag visa upp? Och hur ska jag presentera det? Så det är verkligen sett på spets alla mina egenskaper och så ska jag sätta ihop det till så här catchphrase. Och det har jag tyckt varit svårt. Jag tror rådet jag skulle ge till mig själv för ett halvår sedan är att planera mer framåt. Alltså ganska konkret sätt då. Så sätt upp en plan för varje projekt. Precis hur mycket tid du ska lägga på allting. Vad som behövs göras. Och se till så att ni verkligen delar upp arbetsuppgifterna i gruppen mycket bättre. För vi har ju gjort det, men sen har det varit så lätt att komma ifrån det i praktiken. Och ja, det är kanske sånt som man måste betala i blod för att lära sig på riktigt. Men för mig är det det som ändå jag skulle föra vidare. Men i förlängningen skulle jag vilja kanske flytta utomlands några år. Och jobba så här i Centraleuropa och se något lite mer annorlunda. Och jobba på något mer mellanstort företag. Det har kanske några enstaka kollegor. Jag är inte helt själv.
Men jag är inte liksom bortglömd på en gigantisk avdelning där det är så många att det inte är tydligt vad jag gör. Så jag tror att den slags arbetsmiljön där det är ungefär halvmånga och där jag kan jobba på så här hybrid. Att jag är på plats ibland, jag är på distans ibland. Det är lite det som jag söker. Det som jag inte skulle vilja jobba inom är nog bankväsendet. Egentligen. Jag kanske är lite fördomsfull mot banktjänstemän, men det tilltalar mig inte riktigt. Det är lite för långsamt och lite för sterilt. Jag gillar lite startup-känslan, även om jag vill ha något som är lite mer tryggt än en startup. Lite mer etablerat. Det är fortfarande ganska abstrakt för mig hur jag skulle arbeta. Men någonting där jag kan så här, halvt träffa folk, halvt så här, är det jag letar efter. Lite så här halvt UX research-roll också.